Men det känns som, du behöver ingen PT. Nej, men alltså alla behöver, även coachen behöver en coach liksom. Det är bara för att pusha. Bli accountable liksom. Ja. Hur kommer vi igång så enkelt, så snabbt som möjligt nu efter sommaren för att bara, nu jävlar, nu kör vi? Det bästa är att man inte pausar. Försök att se till att ha troligtvis mer protein än vad du äter idag, särskilt frukost och lunch. Jag är ju helt klart mer för 80-90% kosten jämfört med träningen om man tittar på en hållbar viktnedgång och att gå ner i fettprocent. Då är kosten helt avgörande. Du kan träna dig blå, men du kommer inte att få några magrutor på det. Jag tycker man ska passa på att njuta. Sommaren är bra för att njuta, men att njuta smart. Jag tycker det är fantastiskt med en ketogen kost för de som har en utmaning med energibrist, svajigt humör och lite trivselkilon. Då är en ketogen kost jätteeffektivt. Men så här är det ju att alla har ett ansvar. Vi har vår egen hälsa. Det går inte att skriva bort på något vis. Jag är inte speciellt hoppfull, ska jag säga, för hur det kommer att gå för mänskligheten. Johannes, välkommen hit. Tack så mycket. Jag tänker du behöver ju kanske inte så mycket presentation. Kanske, men vi kan väl ringa in det som att du är en hälsans man. Ja. Till exempel. Ja. Har skrivit den här boken som ligger där, som vi smygpromotar där. Och jag tänkte idag så ska vi snacka lite grann hur man kommer igång efter sommaren. Yes. När man har kanske gått ner sig lite med såna här grejer. Ja. Lite så. Och jag tänkte igår att man nästan skulle kunna dela upp hälsotrappan i 4 trappsteg. Där man har liksom längst ner, då är du kanske sjuk, kronisk liksom inflammation, den typen av grejer. Liksom, ja, du mår inte bra. Och sen så har du steg 2 som är lite get to baseline, liksom, tappa lite vikt, komma i form lite grann. Och sen har du nummer 3 som är typ elite, peak performance. Och sen nummer 4, då är du ute på så här, Brian Johnson-territorium med liksom lifehacking och extend life och så vidare. Så att jag tänkte att vi fokuserar på våra vänner i vår ålder som förmodligen är någonstans på trappsteg 2 eller 3. Och under sommaren kanske man har indulgat lite för mycket med godsaker. Det brukar bli så. Exakt. Så vad börjar vi? Vad man ska tänka på i de här bitarna. Alltså så här, jag tycker man ska passa på att njuta. Sommaren är bra för att njuta, men att njuta smart. Det finns fantastiska råvaror. Man kan grilla gott kött, fågel och så vidare, lax. Men att lära sig njuta av den goda maten och av sällskapet och kanske inte excesserna. Jag har lite svårt för att begränsa mig. Jag gör alltid allting 100% liksom, inklusive back in the days att dricka mycket alkohol och kände att gör man inte hela vägen så är det inte liksom lika bra. Men det har jag insett med åren, och att det funkar oftast mycket bättre om man tar det lite lugnare, känner efter, smakar, njuter mer. För det som i slutändan är viktigt, det är att man har energi, känner sig stark, pigg, återhämtad. Kör man det här under sommaren för mycket, då kommer man vara rätt slut när man börjar, och då får man börja på trappsteg 4 istället. Och det är inte så kul. Nej, precis, eller 1 då. Ja, exakt. Men för den som bara lyssnar så har jag bullat upp med ett bord med lite plockgodis och lite öl, vin, sprit, chips och annat gott. Är du sockerberoende? Nej, absolut inte. Jag har 0 sockersug. Jag har varit väldigt sockerälskande, men bara fram till jag var ungefär 9. För då var det en incident när jag liksom var på en godisfabrik, käkade alldeles för mycket, och sen tätt efter det hade tandläkarbesök där jag fick liksom diagnosen 10 begynnande hål. Kombination dåligt tandborstning och väldigt mycket socker, varpå jag bara slutade. Däremot har jag en dotter som jag skulle klassa som sockerberoende, min yngsta som är 8. Och det är fascinerande men väldigt skrämmande också att se hur stark kraften är på henne. Det hon har som inte jag hade, det är att hon har sociala medier, YouTube, TikTok och allt det här som hela tiden pumpar sockerreklam. Ja. Dolt, men ganska illa dolt, men för ett barn så är det ju bara rätt in.
Hela tiden påminns om det. Men då är det mer, för jag har sett där, de gör slushies och de gör liksom, alltså det är inte ett speciellt brand som gör reklam, utan det är sockerkonceptet. De är duktiga på att dölja det, men sen har de också liksom, jag menar det är kakor, de kör masserat i Coca-Cola liksom, och de dricker massor och de har Oreos och så vidare, men de har inte förpackningarna liksom. Men det är sockerlobbyn. Ja. Jag tänker, en viktig fråga är väl den här balansen mellan kosten och träningen. Nu kommer du precis från ett träningspass. Men hur, och du tar ju upp det i boken också, men hur ser fördelningen ut? För att vi har ju hört att man ska liksom träna bort excess calories liksom. Och sen säger den andra skolan kanske kosten. Ja, jag är ju helt klart mer för 80-90% kosten jämfört med träningen. Om man tittar på en hållbar viktnedgång och att gå ner i fettprocent, då är kosten helt avgörande. Du kan träna dig blå, men du kommer inte att få några magrutor på det. Utan det handlar om att ta hand, verkligen äta riktig mat i rimliga portioner. Äta liksom tempot, kvaliteten, hur du tillagar, med vad du tillagar. Egentligen väldigt, väldigt basic, men det är där resultaten kommer. Jag höll på att säga 100%, men 80-90%. Jag tänker mig liksom att den som lyssnar på det här också är ju medveten om det här. Att liksom, socker bad, chips bad, processad mat bad, man ska laga mat själv. Ändå så har ju inte alla sixpack. Och man ser ju när man går runt här, det är väldigt många som är ute och springer och joggar och försöker kämpa. Och då ska man vara tydlig med att sexpacket använder jag som en metafor bara för att liksom visa den ena extremen. Sexpack i sig har ingen egen nytta överhuvudtaget. Och det är inte så att jag tycker man ska sträva efter det. Men jämfört med att vara överviktig på ett ohälsosamt sätt, då har man de kontrasterna, bara för att vara tydlig. Men det jag märker oftast med mina klienter och med personer som kontaktar mig via sociala medier, det är ju att det första steget man alltid börjar med är träningen. För man tror att det är där som liksom lösningen ligger. Och det är svårt. Dels är det ganska svårt om man inte har tränat mycket förut. Och sen så kommer du bli besviken för du kommer inte få resultaten. Så du kommer att lägga av inom 3-4 veckor. Och det är så synd, för det tar tid att bygga hälsa. Men det kan vara en väldigt bra och rolig resa om man gör det på ett klokt sätt. Men som för alla, att göra någonting som inte ger resultat, då tröttnar man. Och då är det så mycket bättre att börja med en klok kosthållning som kommer att ge resultat, kombinerat med promenader, som är mitt liksom favoritträningsform. Jag tränar ju 2, kanske 3 skäl. Jag ska inte sticka under stol med att jag trivs med att ha liksom vara vältränad. Det är alltid kul att kunna känna sig nöjd med sin kropp. Men framförallt så har jag en enorm driv i hjärnan som, om jag inte får träna, så omvandlas det till en frustration i kroppen som går ut över mig själv, men framförallt mina närstående och mina anställda. Och det vill jag inte utsätta dem för. Så jag behöver träningen för att liksom bli lugn. Så det är min absolut främsta drivkraft. Så du är nästan att du blir lite liksom nere och deprimerad då om du inte tränar? Ja, absolut. Hur kantig och aggressiv liksom. Ja, men hur ofta? Jag behöver träna varje dag. Okej. Ja. Så du går på gym varje dag? Jag går på gym i princip varje dag. Det kan vara att jag är ute och liksom, i skogen är min favorit liksom, tillhåll. Men i princip skulle jag säga gymmet varje dag, eller så kör jag hemma och kombinerat med skogen. Det går ju att träna alldeles utmärkt, men då kanske jag gör armhävningar, chins, jag har ett räcke som jag har liksom i dörrkarmen och det går att hitta på många saker. Man behöver inte gå iväg till ett gym egentligen, men jag vill köra ut musklerna varje dag. Men just gällande promenader, 10 000 steg var det någon som sa någon gång. Vad tycker du? Nej, men det är en ganska bra riktlinje. 8000 steg brukar man säga nu, som om man tittar på forskningen, som är liksom ett ganska minimum för att få den typ av kroppsaktivitet som du behöver. Men 10 000 är ju bättre,
Och det är egentligen inte speciellt svårt. Det gör man på 45 minuters extra promenad och sen att man rör på sig i lite på jobbet och såna här saker kanske. Så det är inte speciellt svårt att nå 10 000 steg, men man behöver vara medveten. Gör man inte den här extra promenaden, då landar de flesta på kanske 4-5 000 steg om dagen. Och det är ju bättre än inget. Det är bättre än inget, men det är för lite. Så är det. Och är det liksom ur fettbränningshänseende eller bara för att liksom röra på kroppen? Jag skulle säga allmänt hälsoperspektiv. Det finns så många fördelar att komma ut på morgonen och liksom att få solljuset på oss. Vi är ju människodjur, vi behöver vara ute i naturen. Vi får syresätta kroppen, vi får in solljuset i ögonen som vi behöver för att kunna reglera vårt sömnhormon melatonin. Vi får ner vårt kortisol, vårt stresshormon. Och liksom bara väcker upp hela kroppen kan man säga. Sen kan man se det, tar man promenaden efter frukost, då får man också ner blodsockret, stabiliserar det, får ut glukosen i musklerna. Så enormt effektivt sätt att liksom hjälpa sin hälsa på så många sätt bara genom att promenera. Kan man lyssna på en liten podcast eller kanske ta ett litet telefonsamtal samtidigt, så har man löst många saker på en bräda. Är det någon speciell podcast du skulle rekommendera då? Jag har en favoritpodcast. Men det var ju en ledande fråga. Ja, skulle säga min podcast såklart. Ja, det är klart. Förutom din podcast så har jag en som heter How I Built This. Men det är en för entreprenörer framför allt. Det handlar om amerikanska personer som har startat ett eller flera företag och oftast liksom haft väldigt mycket tuffa erfarenheter och sen kommer de ut i slutändan på ett positivt sätt. Och det har varit väldigt stärkande för mig som har varit entreprenör i många år och varit med om mycket motgångar men också framgångar och få känna att man inte är ensam. Amerikanerna är väldigt bra på det här med att det är okej att gå i konkurs så länge du lär dig något av det och så länge du ställer dig upp igen. Men i Sverige så är det lite fult. Är det så? Ja, det är det verkligen. Okej. Jag tänker då gällande just kostbiten. Du startade ju någon typ av butikskedja för ett gäng år sedan. Nu köpte ju Axfood Citygross för 2 miljarder eller någonting sånt där om jag inte minns fel häromveckan. Är det omöjligt att utmana de här stora jättarna? Det är väldigt svårt. Paradiset som jag byggde upp, det var ju ett frustrationsbygge kombinerat med passion. Men just för att jag var så förbaskad över hur dålig den svenska dagligvarumarknaden är. Extremt dominerad av 3-4 aktörer och utbudet i princip detsamma. Snudd på, jag ska inte säga priskarteller, men det är ett väldigt maffialiknande upplägg där man kan pressa små leverantörer väldigt hårt. Och det behövdes konkurrens. Det höll på att gå bra för oss, men covid kom minst sagt oplanerat. Och det var en exceptionellt dyrköpt erfarenhet, men också väldigt viktig. Jag hade erfarenhet av att ha byggt en dagligvarukedja tidigare i form av Lidl. Har man inte den erfarenheten, då har man inte en enda chans. Vi hade 2 lönsamma butiker av 4, vilket på kort tid, vilket egentligen nästan ska vara omöjligt. Men vi räckte inte hela vägen, så det teamet jag hade, om inte vi klarar det, då är det tufft. Men det kanske kommer någon som gör det bättre, men det ser ganska mörkt ut på dagligvarufronten, det skulle jag säga. Ja, Big Sugar och gänget vill ju sälja sina produkter. Och det brukar du vara ute på ditt konto ibland och visa. Ja, jag tycker det behövs att någon kan förklara hur lurade vi blir. För vår hjärna är så lättlurad. Vi tror att vi ser igenom reklam. Vi tror att vi inte är påverkade, men det är fenomenalt lätt att lura en konsument att köpa det man vill att de ska köpa. Placering, storlek på prisskyltar, hur jag lägger produkter bredvid varandra och så vidare och så vidare. Förpackningsstorlek. Färgglada paket. Absolut. Liksom.
Så vi är jättelätt lurade, och det ser man också på hur vi konsumerar idag. Det ska vara bekvämt, det ska gå snabbt, det ska vara enkelt, det ska smaka gott. Vi har lärt oss att billigt är jättebra. Så mat får inte kosta pengar heller. Och då har vi ett dilemma, eftersom den ultraprocessade maten, om man ska säga i citattecken, är ju väldigt mycket billigare, men problemet är att det är inte mat. Det är liksom matliknande produkter. Och jämför man, det är verkligen bokstavligen att jämföra äpplen och päron i det här fallet. Så länge som vi jämför vi kan ta en vegansk köttburgare, alltså vegansk fejkkött med en köttburgare och försöker jämföra de två. Det är två helt olika produkter. Eller om vi tar Doritos chips jämfört med hemmagjorda. De vi har här. Ja, jämfört med hemmagjorda chips. Liksom. Hemmagjorda chips. Ja. Så är det är helt olika saker. Och vi måste börja förstå, mat kostar pengar. Men det är också en investering i vår hälsa, för vi får alla betala notan för de här billiga produkterna i form av egen ohälsa, ökade skatter för sjukvården och bara liksom samhällelig kollaps, vilket kommer att komma. Vi ser att USA är på god väg med den enorma sjukvårdskostnader man har för typ 2-diabetes, obesitas, fetma, som håller på att kommer göra liksom landet bankrutt. Vad tror du om den här, vad heter den? Ozempic. Jo, det är en väldigt effektiv metod. Du pratade om Big Sugar, man brukar säga Big Food, och sen har du Big Pharma som är de stora läkemedelsbolagen. Och där kommer några danska Novo Nordisk inseglande som är de som tillverkar Ozempic. Det är ju ett läkemedel som stimulerar mättnadshormoner, GLP-1, vilket gör att du tappar suget för att äta. Och utvecklat för diabetiker, typ 2-diabetiker, men används nu då av alla som vill gå ner, eller många som vill gå ner i vikt på ett enkelt sätt, för alltid genvägar som vi väljer. Kan man få saker i ett piller jämfört med att träna eller laga mat själv och göra en livsstilsförändring, så väljer man pillret. Trots att det har ganska kraftiga biverkningar, plus att så fort du slutar så kommer problemen tillbaka om du inte har jobbat bort dem. Men det är som allting i Big Pharma, det är så här, du ska ju ha en subscription model på det. Absolut, det här ska hålla livet ut. Det är en fenomenal intäktskälla för läkemedelsbolagen, men väldigt mycket Alvedon-liknande för oss. Så fort pillret slutar verka så har du kvar smärtan. Liksom. Ja, det är en band-aid liksom, tillfälligt. Ja. Apropå just liksom butiken och bluff och hej och hå. Hur mycket ansvar liksom ligger på individen? För att det är ju svårt, och speciellt inte om man nördar ner sig som du och jag gör i de här ämnena. Och säkert en del av de som lyssnar är väldigt medvetna, och sen har vi en del som kanske är mindre medvetna om det här. Men jag tror att det känns ändå som att det börjar spridas mer information i samhället. Nej, men så här är det ju, att alla har ett ansvar. Vi har vår egen hälsa, det går inte att skriva bort på något vis. Däremot så tycker jag att både politiskt och företagsmässigt skulle man vilja se ett mycket, mycket större ansvar för att hjälpa individerna att ta hand om sin hälsa. Och det kan vara sådana saker som att det skulle inte behöva kosta någonting att genomföra en årlig hälsokontroll. Jag tycker man borde införa sockerskatt, jag tycker man borde subventionera riktig mat och straffskatta ultraprocessade produkter. För att på så sätt hjälpa till att göra det lättare att välja rätt. För som det är nu så subventionerar man istället råvarorna till ultraprocessad mat. Och sen får vi betala slutnotan i form av ökade sjukvårdskostnader. Så vi blir istället dubbelbeskattade som land och som individer. Och om man har små barn, vilket man ju har. Jag tänker så här gällande målgrupp här också. Du har ju en kategori människor som kanske är lite yngre, säg dig och mig för 20 år sedan eller något sånt där. Och då
kanske man köttade på mest och körde på för att man ville nå liksom sina karriärmål, eller man hade sin ambition, och maten var, folk åt hamburgare på tv, så man åt hamburgare också, och pommes frites och sket i vilket, och man kände kanske inte av det så mycket heller. Och sen så börjar kroppen lite grann komma ikapp. Men sen har du ju också folk i vår ålder som har mindre barn, och då blir det ju också att man köper de här färdigbullarna och makaroner och sådär. Så liksom, hur ska man liksom förenkla vardagen? Det är svårt. Jag har 3 barn också, så att det är liksom, jag vet hur det är när liv, och så gör man karriär och tiden är, dels har man tidsbrist, dels har man inspirationsbrist och någon sorts liksom planeringsbrist ofta, för att man bara gör allt ad hoc. Och då blir det väldigt lätt den här typen som det blir fiskpinnarna, köttbullarna och de klassiska. Det var samma sak för oss. Och jag tror att man måste också kunna ge sig själv lite slack och inse att den här perioden i livet, nu handlar det om att överleva, ta sig igenom. Om man sätter ribban så högt att man ska stå och göra sin egen barnmat, man ska liksom jaga sitt eget kött och men om vi bara överdriver lite, då tror jag att man kommer ta knäcken på sig själv. Ja, men då blir det Brian Johnson-nivån där liksom. De-aging. Och det tror jag inte man mår bra av liksom. Och honom kan vi gå in på, men det är ju också en extrem variant där man tror att piller ska ersätta det mesta, och det tror jag inte är en speciellt hållbar. Det är väl inte hans gebit i och för sig. Ja, min tolkning av det är ju att det kanske är för att han nu börjar ha pushat sina kosttillskottsprodukter. Okay. Så nu är det här är min frukost, det är det här 15 piller, det här är min lunch, det här pulvret med de här pillerna. Och han är rädd för att vara ute i solen, han äter inget kött. Alltså den här killen kommer inte bli gammal, tror jag. Tror du det? Nej. För det är väl lite hans tes, att han ska de-agea med 0,6. Absolut, men att göra, jag tror att han missar så enormt mycket i det som kallas för matens mörka materia, alltså allt det här som vetenskapen tror att de förstår kring kosten. Titta på vad finns det för näringsämnen i vitlök till exempel. Ja, men, FDA, om vi tittar på Brian Johnson i USA, så har de 167 näringsämnen som de trackar. En vitlök har flera tusen näringsämnen som interagerar på sätt som vi inte ens har en aning om idag. Och plockar du då ut de viktigaste näringsämnena som man ser spikar på vitlök och sätter i en kapsel, och så tar du det och så tror du att nu har jag fått det som jag behövde. Ja, men då är man rätt blåst, skulle jag säga. För det är det man kan mäta. Absolut. Men jag tänker återigen då, liksom, apropå liksom det egna ansvaret lite grann. För att samhället är uppbyggt på att man ska köpa produkter, inte för att optimera konsumentens hälsa egentligen. Och det finns det här liksom fat-shaming-begreppet. Liksom, nej, men det är liksom, alltså, hur ser du på det där? Jag tycker att det är skandalöst att vi inte har kommit längre i att förstå vad som driver ohälsa, övervikt, fetma. Det handlar inte om... Alltså, alla har ett ansvar, ja. Men det folk inte förstår är hur stark hormonell påverkan de här livsmedelsliknande produkterna har, då, ultraprocessad mat, som gör att du faktiskt tappar kontrollen. Vissa har en större benägenhet att attraheras av de här produkterna snabbare. Det är samma sak som nikotin, att lättare att bli beroende av det. Jag har till exempel den genen som gör att jag lättare blir beroende av nikotin. Och det här är någonting som man också epigenetiskt kan påverka, det vill säga bara i min livstid kan jag påverka hur mina gener aktiveras och avaktiveras, vilket jag kan föra över till mina barn. Det är epigenetik. Men genetik, det är sånt som utvecklas över liksom århundraden, årtusenden. Men vi ser alltså att har jag en mamma som är överviktig och hur hon åt och levde under tiden graviditeten har en jättestor påverkan hur jag kommer att både ha liksom sannolikhet att utveckla övervikt och också smakpreferenser. Så det är jättesvårt. Så det är oerhört mycket mer hormonellt och
vad ska man säga, biokemiskt än liksom att det handlar om det personliga ansvaret. Så man måste förstå det. Och där möter nu läkarkåren har enormt låg förståelse för det här, vilket gör att många av de här personerna som är överviktiga möts med okunskap och vad ska man säga, disrespect på ett sätt som jag tycker är förjäkligt. Och sen ta lite apelsinjuice till det. Ja, absolut. Nej, men det funkar inte det här. Men om vi kikar då på, för jag tror väldigt, väldigt många liksom kanske har några extra trivselkilo, speciellt liksom efter sommaren. Så du har ju den aspekten, och sen har du kanske det här, shit vad seg man är, nu ska man börja jobba. Och de går väl lite hand i hand. Men om vi börjar med liksom trivselkilorna, om man känner att man vill gå ner lite i vikt, vilket jag tror får många andra liksom följdeffekter hälsomässigt också. Vad är det absolut viktigaste skulle du säga att börja med? Nej, men, återigen, gå tillbaka till kosten. Försök att se till att ha troligtvis mer protein än vad du äter idag, särskilt frukost och lunch. Var inte rädd för ägg. Den här kolesterolmyten är just en myt. Det är inte farligt med kolesterol. Ät bra med protein till frukost och lunch. Håll nere på att ta bort flytande kolhydrater. Du kan ta din apelsinjuice där eller läsken eller framförallt alkohol kan man också dra ner på. Gärna lite mindre stärkelserika kolhydrater som potatis, men vitt ris och framförallt raffinerade grejer som vitt bröd och såna här saker. Försök att minska ner på det. Mer grönsaker, mer protein och att välja bra fettkällor men inte i för stor mängd för det är väldigt energitätt också. Liksom. Så kan man börja tänka på det och sen få in lite mer rörelse i form av promenader så kommer det börja hända saker. En sak som jag brukar göra med klienter det är att de får mäta sitt blodsocker för att få en förståelse för hur man reagerar på mat generellt sett, men också hur stor skillnaden är när man är stressad, när du har sovit dåligt eller för kvinnor var i sin hormonella cykel man befinner sig. Strax innan mens så är man otroligt mycket mer insulin. Man reagerar mycket hårdare på blodsocker helt enkelt. Så att det är många saker, men grunden, jobba med din tallrik och försök att minska snacksandet så att kroppen får vila mellan måltiderna och inte äta för sent på kvällen. Då blir det rätt många saker, men ändå. Ja, men absolut. Jag tänkte vi kan hoppa in på lite sömn och stress. Ja. Men om vi stannar kvar på tallriksmodellen där. Jag har ju kört lite keto under perioder. Jag har också liksom labbat lite med fasta. Jag förstod, om jag minns korrekt, att du inte riktigt fick det att funka. Eller kanske meditationen som du inte... Meditationen. Ja, fasta funkar alldeles utmärkt. Okay. Gällande liksom att skippa en måltid och köra liksom 2 måltider per dag. Nu pratar vi om frukost. Och köra keto, det vill säga skippa alla kolhydrater. Hur är din inställning till det? Ja, eller skippa... du har 80 energiprocent från fett i keto och så väldigt lite kolhydrater. Ja, men det får du väl från grönsaker, tänker jag mig. Liksom. Ja, grönsaker, men så det är ändå en viss del. Nej, jag tycker det är fantastiskt med en ketogen kost för de som har en utmaning med energibrist, svajigt humör och lite trivselkilon. Då är en ketogen kost jätteeffektivt. Du får också en mycket jämnare humör. De första 2 veckorna är inte så roliga. En liten omställning när framförallt hjärnan går från att använda glukos då till ketoner som är fett istället för kolhydrater som energi. Men sen så brukar det liksom bara klarna till och så får man fantastisk energi. Och äter man ketogent så är det också eller lågkolhydratkost kan vi säga istället också, så är det så mycket lättare att fasta för du får inte det här hungersuget och blodsockerdipparna liksom. Men du käkar frukost, tolkar det som? Nu gör jag det, absolut. Jag håller på hela tiden och justerar och så just nu är jag inne i en fas där jag mår väldigt bra av kolhydrater för min träning och jag har kört många år lågkolhydratkost, men jag märker att just för min träning så att jag tar lite extra kolhydrater för mig innan och efter träning
så får jag väldigt mycket mer energi och kraft och bättre pump. Mycket bättre pump. Så min frukost just nu, det är 5 ägg, bara 2 hela, 3 äggvitor just nu för att jag får lite för mycket energi annars. Och så hyvlar jag lite äpple som jag steker lite smör och kanel och gör en äggröra av det. Det är min förrätt. Och sen har jag en havregrynsgröt med proteinpulver och bär och lite mjölk till det liksom. Det är det jag käkar till frukost. Och det ger, havregrynsgröten äter jag bara precis innan jag ska, alltså en timme innan jag ska träna. För då får jag maximal energi till musklerna. Liksom. För det är ganska snabbt, eller hur? Ja, absolut. För jag vill minnas när jag också labbat så här och testat och käka gröt. För det var alltså, ät gröt och står det fram till lunch. Blir hungrig efter en halvtimme. Ja, alltså. nej. Som mättnadsfunktion är gröt helt värdelöst. Eller hur? Ja. Utan enda sättet om du ska få gröt att funka, det är att du lägger till ett par ägg och kanske jordnötssmör eller något sånt här så att du får både fettet och proteinerna. För de där kolhydraterna bara bränner ut. Och tittar man, jag har ju mycket blodsockermätare ofta på mig, då det sticker iväg som om du skulle dricka en Coca-Cola i princip. Fattar. Jag tänker kring liksom fastandet kanske. Eller om vi tittar på keto. Då har du kört under en period, det har jag också gjort. Skulle det kunna vara en rekommendation att man kör det under en period för att jobba bort det här, vad är det, insulinresistens som det kallas för? Ja. Så att insulinresistens betyder ju att du går runt med ett för högt blodsocker. Och när du har ett högt blodsocker, det är någonting som sliter väldigt mycket på blodkärlen. Och då kommer insulinet som är ett hormon som då vill försöka få bort blodsockret ur blodomloppet in i muskelcellerna och in i levern och kan lagras som fett också. Men så länge som du har hela tiden då snacksar och som har ett förhöjt blodsocker, behövs det mer och mer insulin och till slut så slutar cellerna att svara. De orkar inte liksom ta in mer glukos. Insulinet bara håller på att knacka på. Kom igen, släpp in glukosen här nu. Och då heter det att man blir insulinresistent. Men lösningen är väldigt enkel. Det är just att dels minska på snabba kolhydrater och dels att göra längre pauser när man inte äter. Att fasta eller meal spacing som det kallas då, att ha längre perioder mellan måltiderna. För då hinner kroppen börja balansera sig och vi kan trappa ner insulinmängden som behövs och då kan man börja komma tillbaka till normal funktion. Fortsätter man det här för länge då blir man får man typ 2 diabetes. Liksom. Och då får man ännu mer insulin av sin doktor, eller? Ja, alltså det är så bananas det här. Jag håller just nu på och läser en väldigt spännande bok av Gary Taubes som handlar just om hur fel vi har fått, liksom, hur fel diabeteshanteringen har utvecklats. För på slutet av 1800-talet då var diabetes, typ 2-diabetes väldigt ovanligt. Och man behandlade det med en ketogenkost, punkt. En carnivore ketogenkost, så animalisk protein och mycket, mycket, mycket fett. Så att man hade den kunskapen då för 100 år sedan så att säga. Absolut, och det var jätteeffektivt. Common sense kanske till och med på den tiden. Och sen 1922 så upptäcktes insulinet. Och då såg man ju att, men vänta här nu kan vi använda, i början så använder man väldigt små doser tillsammans med den här keto-dieten som bara som en backup. Men sen så var det var många olika som började testa för det var nytt. Och så testade de, men vänta, om vi kanske gör så här att vi trycker på med kolhydrater och sen så hanterar vi det med insulin så att alla kan leva ett normalt liv. För det är ju det man egentligen vill, var deras hypotes. Och det funkade jättebra de första 10 åren. Sen började följdsjukdomarna komma i form av att de här blodkärlen får ju problem eftersom vi har mycket glukos i blodet då. Så de började bli blinda, man får amputationer etc. Och lösningen då var ju att göra bättre insulin hela tiden. Det var inte att gå tillbaka till den här och små doser utan snabbverkande, långtidsverkande, bättre produkter som man kan sälja. Bättre produkter, yes. För man hade insett att
rackarns var bra. Det här kan jag köra livet ut på de här patienterna, och det är ekonomi i allt. Så där är vi idag. Om du tittar på Diabetesförbunden rekommenderar att vi ska äta, eller diabetes ska äta, så är det att du ska äta, om det är en tredjedel eller hälften av din kost ska komma från kolhydrater, vilket är helt sjukt. Man säger till dem att ta giftet som har gjort dig sjuk, men medicinera mot giftet istället för att ta bort giftet. För typ 2-diabetes är en helt reversibel sjukdom. Det är inte en kronisk sjukdom. Så att det är ju det är sån idioti när man tittar på det utifrån, att det nästan är skrattretande. Men ändå så har vi en hel global läkarkår som står bakom det här. Så fort du börjar få prediabetes får du Metformin, som är en precursor, eller en medicin som hjälper att sänka blodsockret. Och så fort du har typ 2-diabetes, pang in med insulinet. Och det är helt vansinnigt. Och det enklaste egentligen att fasta och skippa kolhydrater. Ja, absolut. Och om vi kikar då på, som du sa, kanske en diabetesorganisation. Man kan ju förstå att en matlobby eller en farmalobby skulle gå ut och försöka liksom muddying the water. Men en förening som har intresse för sina medlemmar, är det på grund av liksom korruption eller inflytande eller lobbyism? Alltså eller det får ju bli min spekulation, men också vad jag har, liksom, det är inte bara jag som har gjort den analysen, utan det är ju enormt mycket lobbypengar som går till de läkare som används för att bedriva forskning kring det här. Och diabetesorganisationerna lutar sig på evidensbaserad forskning. Men om den forskning som används är den som är köpt av läkemedelsindustrin, så är det rätt tydligt vad den säger. Och grunden som man i och för sig kan respektera är att alla ska ha rätt att kunna leva ett normalt liv. Men då menar man alltså att det är en rättighet att kunna äta kolhydrater. Som är alltså den enda makronutrienten vi faktiskt inte behöver. Vi behöver protein, vi behöver fett, och protein kan konverteras till glukos av kroppen själv. Men kolhydrater har vi faktiskt ingen som helst behov av. Vi klarar oss alldeles utmärkt. Men så på den vägen är det. Ja, för du har ju den där gamla liksom, tallriksmodellen där liksom, hälften eller en tredjedel är ju liksom rispasta, potatis, något åt det hållet. Liksom. Och sen om man dubbelklickar lite grann på liksom, keto igen som en lösning, så har man ju också fått höra att det kan vara farligt. Ja. Är det någonting vi kan sticka hål i här och nu? Eller? Nej, men, eller kan det? Ja, det kan vara farligt om man har typ 2-diabetes eller typ 1-diabetes och hamnar i något som heter ketoacidos. Det vill säga att man kommer ha för lågt blodsocker och inte hanterar det genom antingen insulin eller att äta någonting som höjer upp blodsockret. Då kan du hamna i koma och dö. Så då är det ju farligt. Men det bygger ju på att du inte upptäcker det eller hanterar det snabbt i tid. Och det som argumentationen, då kan man ju gissa vem som har tryckt på det här. Då att, det känns ju som ett undantag. Liksom ett ja, nej, men absolut. Men problemet är ju, kan du lösa typ 2-diabetes med kosten, så innebär det ju miljarders förlorade intäkter. Och vad skulle jag göra om jag var Big Pharma? Då hade jag ju såklart sagt att nej, det där är en livsfarlig strategi. Mycket bättre att du tar insulin och äter som du brukar istället. Så att, men självklart måste man ha koll. Men idag har man ju blodsockermätare som varnar så fort du hamnar lågt. Så det är egentligen bullshit. Eller bullshit, man ska vara respektfull för det här. Men det är inte alls den typen av utmaning. Är du ny diabetiker och inte har förstått och inte lärt dig och inte har bra kunskap kring området, ja, men då är det klart att då gäller det att ha få en bra utbildning och lära sig hantera. Det är inte lätt att bara helt byta livsstil om man aldrig har ätit ketogen tidigare. Men det är inte, med tanke på hur de positiva effekterna är, så skulle jag säga att det är skrämmande hur det har porträtterats. För som du var inne på också, att äta pasta, spagetti köttfärssås eller någonting sånt där, det är ju en normal måltid liksom enligt alla mätpunkter på något sätt. Och om man till exempel då skulle ha köttfärssåsen med sallad istället, så blir det lite så här
oj, titta där, vad konstigt. Liksom. Så att man har ju den bilden att jobba med. Och sen så kommer man in på barn också. Och jag kan tänka mig att kanske barn har ett annat behov. Eller? Nej. Alltså, ska man skippa bröd och pasta också till barnen? Jag tycker absolut. Det är inte så... Vi måste vara noga med att se till att man får i sig alla näringsämnen. Men titta på hur barn äter i Japan. Alltså nu skippar vi kolhydratsdiskussionen, utan bara titta på att där äter man inte pommes frites och liksom chicken nuggets som en rättighet. Utan de äter rå fisk. Och det är liksom helt normalt. Vi har blivit så enormt liksom inlärda här att barn ska äta barnmat och vuxna ska äta vuxenmat. Liksom. Och det är bullshit. Jag säger inte att man måste äta ketogent, det tycker jag liksom, utan det är en lösning om man har en överviktsproblematik. Om man har en prediabetes eller problem med högt blodsocker, då är ketogenkost bra. Att ge barn, att ta bort kolhydrat från barn tycker jag är onödigt, verkligen. Det är ganska dumt, men välj rätt typ. Att jobba med mycket grönsaker, potatis som vi har här i Sverige, liksom en stapelvara, billigt som tusan. Fantastiskt bra mat. Om man bygger en komplett måltid. Så jag tycker inte man ska demonisera någon makronutrient i sig, utan för mig handlar det om kvaliteten på det man äter. Så jag säger att jag är kvalitarian, ett bra ord som jag har lånat. För då behöver man inte fundera. Käka riktig mat. Ät inte för mycket. Och ha en stor andel grönsaker i din kost, så kommer det gå alldeles utmärkt. Det sägs ju att på keto kan du inte äta för mycket. Eller kanske sallad man inte kan äta för mycket av. Ja, sallad i alla fall. Alltså det som... Risken tycker jag med personer som äter lågkolhydratkost eller ketogenkost, det är att det kan bli liksom excesser i form av att man liksom vräker i sig fett. Och man måste komma ihåg att det är väldigt energitätt. Så om man vill gå ner i vikt och trycker i sig fett, då kommer det absolut inte att funka. Jag menar, nötter är ketogent, vissa av dem i alla fall. Och trycker du i en påse med nötter, ja, men då har du ätit liksom 3 dagars energi på några minuter. Så att, jag skulle inte hylla ketogenkost så, sätta det på någon pedestal. Det är ett alternativ om man har ett behov av det, men även där måste man veta hur man gör. Det kan vara ett verktyg att testa. Absolut. Angående det här med att korta ner ätfönstret. Jag har hört liksom att man ska inte äta 3 timmar innan man går och lägger sig exempelvis. Jag vet inte om du ska göra det också. Nej, och det är någonting som är enormt effektivt. Så jag äter min sista måltid vid 6 på kvällen ungefär. Och när jag var mindre och yngre så tyckte jag det skönaste som fanns, det var ju att trycka i sig en nattmacka. Ja, exakt. Nattaren liksom kommer ju fram där på kvällen. Ja. Och då, man somnar in bättre. Det är så. Men din kvalitet på sömnen blir mycket, mycket sämre. För det som händer då är att kroppen måste ju bearbeta allt det här glukoset som du har i kroppen och städa undan det innan den kan börja med den riktiga städningen som den behöver göra. Och så att vårda sin sömn är jätteviktigt, och att hinna reparera och städa undan under natten, det är det vi är skapta för. Inte att slänga i oss massa käk. Liksom. De matsmältningsprocesserna och hela metabolismen börjar stängas ner vid ungefär 8 på kvällen. Så att käkar du senare än så ställer du till det rejält. Och det där kan ju lätt bli ett problem över sommaren också med snacks och mellis och så vidare. Vad tycker du om mellis, by the way? Nej, men väldigt beroende på hur man lever. Alltså går man på hockeyträning så kanske det är rimligt att fylla på. Ja, men jag själv, nu sitter jag här, jag tog en proteinshake för att jag har varit och tränat. Någon form av ultraprocessat pulver där. Det här är ju ett ultraprocessat proteinpulver. Alltså det är vassleprotein och det är ultraprocessat. Men ingenting är ju svartvitt. Här är det är en råvara som jag vet vad det är. Det kommer från mjölk. Det är en
praktisk, det är en kostnadseffektiv modell där jag inte har massa tillsatser heller. Utan det är just att man kan säga att det är frystorkat. Så att här går den här ultraprocessade modellen, den är lite shaky. Det liksom, vi har en NOVA-klassificering som det kallas för, det här är klass 4 i NOVA-systemet. Men man måste kunna den här tillräckligt bra för att veta vad ska jag bry mig om, vad är det liksom det kritiska. Och det jag tittar på framförallt, det är tillsatserna i form av emulgeringsmedel, sötningsmedel och den typen av grejer som faktiskt gör att det stör vår tarmflora och skapar vissa av de här sakerna skapar inflammation i kroppen och så vidare. Men att ett proteinpulver, nej, det är absolut ingen fara. Men jag misstänker att du har sötningsmedel i den där. Nej, annars? Inte? Absolut inte. Det är totalt smakfritt. Ett naturellt smakfritt. Och sen har jag en halv banan och lite bär och vatten. Ja, du har mixat det på något sätt? Ja, jag bländade det i morse innan jag åkte. Nej, jag kör absolut inga sötningsmedel i. Men topp 3 tips då gällande om vi ska stänga kostcirkeln där så att säga? Nej, men sammanfattning. Handla din mat som har en ingrediens. Whole foods. Riktig mat, ja. Så ägg, broccoli, kött, kyckling, alla grönsaker. Det är den viktigaste. Ät inte för ofta. Och var medveten när du käkar. Ta bort skärmen. Lägg ifrån dig besticken mellan tuggorna. Tugga ordentligt, ät långsamt. För då hinner kroppen också känna, här kommer det mat. Det tar ungefär 20 minuter innan man blir mätt. Innan mättnadssignaler kommer från magen upp till hjärnan. Och då minskar också risken att överäta. Så att det är väldigt praktiskt. Det här att sitta ner som en familj vid bordet, är det någonting du verkligen rekommenderar? Eller är det okej att äta framför tvn? Nej, tycker jag inte. Nej. För du är inte medveten om vad du äter och du kommer ofta äta snabbare än vad du skulle göra annars. Och men kroppen, hjärnan blir helt distraherad. Dels ser den saker som händer här, det kommer in någonting i munnen och är det katastrof från väldigt många perspektiv. Så att en av de viktigaste sakerna som jag förespråkar, det är ju att vi måste börja ta tillbaka makten över köket och familjen igen. Ha med ungarna när ni handlar, när man lagar mat och att man har inga skärmar vid bordet. Punkt slut. Det vet man också, om man sitter inne i skärmen då kan det ju till och med vara så att man liksom inte känner av kroppen. Absolut. Man känner inte och sen helt plötsligt så efter en halvtimme när man har slutat då bara shit vad hungrig jag var eller någonting sånt där. Absolut. Speciellt för kidsen kanske som inte riktigt särskilt för har barnen, de blir ju de försvinner ju. Och sen så blir de superaggressiva istället för att blodsockret kommer ikapp så att säga. Om vi kikar på stress. Vad har vi där? Oj, vad har vi inte? Mindfulness och meditation och liksom hur? Nej, men stressen påverkar så enormt många saker. Kortisol, det viktigaste stresshormonet, är enormt kraftfullt. Dels så är det fettinlagrande. Så går vi runt med hög stressnivå så kommer vi att lagra fett. Så att trots som man liksom tränar korrekt, äter korrekt men jobba på tok för mycket till exempel. Låt oss ta träningen, för den är rätt intressant. Om vi har en klassisk klient till mig, det är en kvinna 40-45 i karriären, småbarn, jättestressigt liv, extra liksom gärna ofta tar ett ansvar för hemmet mer än vad mannen gör. Och sen ska det tränas, för det liksom ska skötas så att man också mår bra och håller sig i form och så vidare. Och då blir det ofta de här heatpassen, alltså intervallpassen, som är enormt sköna att göra. Det känns bra, men för kroppen så är det en extra stressbelastning. Så att då har du, istället för att minska stressen så ökar du stressen. Kan du istället jobba med styrketräning eller yoga eller meditation eller andnings, whatever, men som verkligen drar ner stressbelastningen, så är det mycket, mycket bättre. Promenader, återigen. Men just de här heatpassen som har blivit väldigt populära, just för att vi är så stressade och då känns det så skönt efteråt, men det är egentligen en falsk känsla. Så stressen behöver vi hantera. Fyspass, är det samma sak där? Alltså det beror på intensiteten. Jag vet inte vad ett fyspass är riktigt.
Ja, det är väl någon form av gruppaktivitet där man rör sig väldigt hetsigt och sen är man halvdöd på slutet. Ja. Jag är själv ingen fan. Ja. nej, men det skulle man... Tänker mig att den målgruppen du målade upp är väl liksom de som men det är verkligen att det är fullt ös och mycket intervall och liksom köra skiten ur sig. Men och vi tar också då stressens påverkan på sömnen, för sömnen är så otroligt viktig att vårda. Så har det ju en väldigt stor påverkan. Nu har jag ju i många år mätt min sömn med den här Oura-ringen som jag har på mig. Men sen har jag också slutat, så jag har inte gjort det på 2 år. Nu tog jag på mig den igen bara för att se vad har hänt. Är det något jag behöver kolla? Men så kör jag den en vecka och sen lägger jag bort den. Jag vill inte ha såna här devices på mig. Det blir också lite stressigt kanske att man ska mäta och titta hela tiden. Och jag vet så pass väl nu. Men att samma sak när man har kanske några trivselkilon och man vill komma till rätta med det här. Först går man till träningen. Sen kanske man går till kosten, troligtvis. Men stressen, den tar man som, det är väl så här det ska vara. Där jag skulle börja med kosten och sen stressen och sen träningen. För stressen är så enormt, den slår så hårt. Och det kan ju gå lite upp och ner, alltså man kan ha i sin yrkesroll ganska mycket ansvar, som du hade i din resa exempelvis. Och med barn som kan ju vara rätt dryga och jobbiga också. Till exempel, och en parrelation är inte alltid enkel heller. Nej. Har du några så här smarta liksom day-to-day knep som man kan implementera i vardagen? Ja, alltså som du sa tidigare, jag har provat mycket och försökt att meditera, det har aldrig funkat speciellt bra. Jag trivs väldigt bra med att ta mina sessioner med djupandning, där jag ofta gör något som kallas för box breathing. Så jag andas in på 4, håller i 4, andas ut på 4, håller i 4. Och så runt så. Liksom. Breathwork. Ja. Den kan jag göra när jag ska sova, när jag sitter i bilen. När jag kommer på att nu känner jag att min puls går lite eller att tankarna speedar. Jag brukar sjunga. Jag skulle egentligen blivit musiker en gång i tiden. Men det här att sjunga är en fantastiskt sätt att få andningen. Du får också vibrationerna som stimulerar våran vagusnerv som är liksom kronjuvelen i nervsystemet. Och sist men inte minst så har jag en hatkärlek till isbad. Och isbad är väl det som har det mest effektiva, man ser på forskningen, för också utsöndring av bland annat oxytocin och serotonin, noradrenalin och adrenalin. Liksom signalsubstanser som verkligen är positiva för vårt humör, koncentration, uppmärksamhet, och där man kan se att det får en enorm förhöjd effekt som håller kvar väldigt länge. Men det är ju också för att kroppen tror ju att den ska dö. Så först blir det ju en superstress. Men om man kan hantera det genom att andas, hålla sig kvar, hålla sig lugn och liksom ta sig igenom barriär för barriär och sen komma ut, inte göra det överdrivet för länge, men efteråt, den känslan är obeskrivlig och det är som att man har släppt 15 kilo bagage liksom. Men jag hatar kallt vatten, det ska jag inte... Ja, men det är väl också den här mind over body, det är en aspekt av det. Är det någonting du tillämpar under vinterhalvåret? Jag gör det, till och med faktiskt när jag... Varje dag då, eller? Nej, inte varje dag, utan mer när jag känner att jag behöver det. Men det är nog en av de rutinerna som jag kommer att bli bättre på ju mer åren går. Jag ser ju hälsoförändring som, det är inte något liksom så här över natt, utan jag har så här 10 år perspektiv. Särskilt när det är sånt som är så jobbigt. Så även intervallträning avskyr jag, men det är fenomenalt viktigt om man gör det rätt, använder vid rätt tillfälle. Då kan intervallträning vara suveränt effektivt, men inte för att stressa ner, utan för att som man kanske boosta testosteron, tillväxthormon och andra hälsoeffekter.
Så, kallt versus varmt då, bastu. Sägs att du kan få ungefär samma fördelar av bastu. Det är ju mer bekvämt så att säga. Ja, man kan få väldigt många hälsofördelar av bastu också. Inte samma, men effekterna från kallbad sitter i längre. Men nu finns det ju IR-bastu och vanlig bastu. Men det finns många studier som visar just att vi skandinaver, nordbor, eller finnarna i toppen, har många hälsofördelar för att vi bastar. Så att det är dessutom väldigt skönt tycker jag. Så att jag föredrar ju bastu alla dagar i veckan jämfört med kallbad. Ja, men det är ju nice. Ja, så är det. Jag tänkte just på, du var inne på tidigare på promenaden och kanske lyssna på podd. Just angående distress och det här mindfulness, vilket är någon typ av fint ord kring att vara liksom närvarande. Så har jag fått rekommendationen av att nej, men lyssna inte så mycket på podd när du inte går. Jag gillar ju att lyssna på podd för man lär sig en massa smarta saker. Men också att bara vara, alltså det blir en form av meditation när du går och ser och upplever saker. Lite grann som när du skrämde mig här utanför när jag stod och hade någon typ av närvaro. Nej, men det är helt rätt. Och jag gör faktiskt, om jag ska vara ärlig, så lyssnar jag väl i princip aldrig på podd längre när jag är ute och promenerar. Dels för att jag inte vill använda såna här AirPods i huvudet. Jag vill inte ha den EMF-strålningen runt min hjärna. Men sen också för att jag njuter av naturljuden och jag tycker om att tänka när jag promenerar. Däremot när jag åker bil länge, då har jag ofta en podd på för att överleva. Det är så otroligt tråkigt att köra bil länge. Eller om man plockar ur diskmaskinen. Skulle man kunna göra, absolut, verkligen. Så på det sättet, men nej, det är helt riktigt att kunna vara närvarande i naturen. Men jag tänker alltid mycket bättre i rörelse, så att då det känns bortkastat att lyssna på någon annan, utan då lyssnar jag hellre på mig själv. Ja, nej, men jag håller med. Det känns som du har en liksom 30-40% bättre kognitiv förmåga medan du går och bara komma på grejer. Men jag tänkte en del, inklusive min fru, ingen nämnd, ingen onämnd eller glömd, kör ju mycket Pokémon Go fortfarande. Aha. Vilket är ju bra, för då kommer man ut. Men det blir också att man använder skärmen kanske medan man är ute på en promenad. Nu ska jag inte hänga ut henne specifikt, men det blev ju så nu då. Vad tycker du om det? Alltså, jag tycker min son körde mycket Pokémon Go fram till bara för några månader sedan. Och bra att de kommer ut på det sättet. Sen tycker jag det är sorgligt att det ska vara i den här skärmen. Men hellre det än att de sitter inne och kollar skärm. Så kan man säga. För du missar ju den där självmedvetenhet. Jag tycker det är läskigt att se ungarna som går hem från skolan med skärmen, nacken böjd och bara liksom i sin egen lilla bubbla. Liksom. De missar allt. Har du åkt tunnelbana på länge? Nej, alla vuxna sitter så också. Ja. Förr var det i och för sig metro, så det var i alla fall inte en skärm, men det var samma koncept. Ja, jag är inte speciellt hoppfull, ska jag säga, för hur det kommer att gå för mänskligheten. Jag tror att det kommer bli väldigt, väldigt stora skillnader, en polarisering där du har ett gäng som är IT-detoxade som tar bort det här så mycket som möjligt, och sen har du andra som blir i princip slavar under det här. Det låter hemskt att säga det, men tyvärr tycker jag att alla indikatorer visar på att det kommer att gå så här, och det gäller ju hur vi äter, hur vi lever, hur det är så bekvämt att fly in i den här verkligheten. Det blir ju en snuttefilt liksom. Alltså alla de här sakerna som distraherar både kost och liksom hela entertainmentindustrin och skärmar. Och ser man hur vår hjärna är konstruerad, vilket de här bolagen också är väldigt duktiga på, så är vi som sagt optimerade för att spara energi. Vi vill ta det lugnt och vila för att vi inte ska riskera att svälta ihjäl. Men det här går ju då åt andra hållet när det finns hur mycket energi som möjligt. Så det ser inte jätteljust ut. Såg du den där filmen The Village? Kommer du ihåg den? Nej. Inte? Nej, gammal. M. Night Shyamalan, när de är i någon by mitt ute i skogen typ. Jag vet inte. Nej, okej. Då klipper vi bort det. Lördagsgodis, vad tycker du om det? Inte om alls, men drabbas av det som alla småbarnsföräldrar väl i princip.
Jag tycker det är ett industriellt jäkla påfund som jag önskar att det bara skulle raderas. Men det är vad det är. Det är jättesvårt. När det blir någonting blir institutionaliserat på det sättet, det har blivit en rättighet för alla barn och många vuxna att äta lördagsgodis. Så jag går runt där och muttrar i butiken och mina barn skäms. Så att jag, som tur är, för jag blir på så dåligt humör i de där butikerna. Men det är då du tar upp skärmen och spelar in en short? Ja, det händer. Ja. Men de som står där och plockar lösgodis, känner du för att gå fram och säga åt dem, men hallå? Eller? Nej, jag är förbi det där och jag ska inte lägga skuld på någon annan. Det är ju min extrema liksom, syn på saker och ting. Men man får komma ihåg, jag är på andra sidan, jag har inget sockerbehov, jag blir inte frestad, men jag förstår att det är enormt frestande. Men jag tycker det är synd. Ja, det är som att gå fram till någon som röker och rycker ur cigaretten. Absolut. Det är så här, Absolut. Så gör man ju inte, men man tänker det. Ja. Angående mackor, för det är en annan institution. Mackor till frukost, mackor till mellis, mackor hit och mackor dit. Alltså, något av det godaste som finns är ju ett surdegsbröd med smör och ost. Det tycker jag också. Och kan fungera alldeles utmärkt i balans till allt annat. Men industribrödet och det är egentligen enormt tomma kalorier som bara kommer att liksom, väldigt sött, kommer bara få ditt blodsocker och sticka. Det vita mjölet omvandlas till glukos snabbare än vitt socker. Ja, det märker jag i huvudet. Jag har ju alla kommer ju till sin hälsoinsikt från olika håll. Och jag kom ju just utifrån det perspektivet att jag kände hur jag blir helt degig av mjöl bland annat och socker. Men det känner man inte om man inte har testat att vara utan och sen stoppa tillbaka, eller om man har liksom börjat bli medveten, utan då är det bara svingott. För det är lite det där också när man har liksom, nu ska vi köra en utmaning, vi kör 30 dagar utan socker, vi kör 30 dagar utan sådär. Och sen så när det väl är dags, då ska man ju fira, då är det ju tårta och semla och bullar och så vidare. Och då blir man ju helt förstörd. Fast man kommer ju snabbt in i det igen om man fortsätter. Ja, exakt. Det är typ 2-3 dagar så är det tillbaka. Ja. Det är så här, det tar 30 dagar att sluta och typ 2 dagar att börja. Ja. Nej, men så är det. Jag har ju ett gäng 300 pers drygt som just nu kör ett blodsockerprogram där de äter en ketogenkost. Och då är det vissa som har nu vecka 3 fuskat, om man säger så, med någonting, ätit en stor portion pasta eller sånt där. Men då mår de ju jättedåligt fysiskt. Inte emotionellt kanske, utan för det jobbar vi med att det är helt okej. Man måste kunna få testa, det är inga konstigheter. Men det är då man känner hur enormt hårt det här slår på systemet. Vilket man inte känner om man tar det här hela tiden. Så det är väldigt intressant att uppleva också smaker som kommer fram. Socker blir plötsligen så sött som det faktiskt är. Ja, det är coolt. Ja, nej, men jag gillar ju godis. Problemet är att man kan bara, alltså, tar man en bit så kan man ju inte ta det sen. Nej. Så att när jag har varit duktig och sen så har man liksom tagit godis som du säger, det är så sött så att det liksom blir äckligt nästan. Det är så här överväldigande i munnen. Men då tar man en till för... Ja, exakt. Och då har du ju också den där att det blir ju liksom en äcklig smak av socker efter. Och för att neutralisera den måste du ta nästa söta sockerbit. Så att det är ju en del av själva processen kan man väl säga. Ja, och jag har full respekt för jag förstår hur svårt det är liksom. Så jag är bara lyckligt lottad att jag inte har det själv, men önskar att fler skulle kunna få det bara genom att trycka på en knapp. Men, ja. Alla är olika. Alla har ju olika monster att slåss mot. Jag tänker på mental hälsa. Det är ju också förknippat med kost och annat. En viktig sak där tycker jag är ju om vi tar serotonin till exempel, som ju är ett ämne som finns i många av de här glädjepillerna, om man kallar det för SSRI.
Antidepp. Antidepp, ja. Och det är någonting som produceras av tarmfloran, alltså i magen. Jag tror 80% av serotoninet produceras. Har du någon data på hur många som tar antidepp? Men det är ju sjukt många, eller? Ja, det är väl åtminstone 10% av befolkningen, men jag tror att det nästan är mer. Det är många. 1 miljon svenskar är det i alla fall. Och det är lite samma sak där, att istället för att backa ner till okej, vad stoppar du i det eller hur ser din livssituation ut, så sätter du på ett plåster. Man sätter på antideppplåstret och tanken är ju egentligen att man ska då, när man då mår bättre, börja jobba med grundorsakerna så att man blir av med problematiken, men istället så tar man de här tabletterna i liksom 10 år. Så att det är förrädiskt. Men genom rätt kost och att förstå vad man kan jobba med mjölksyrad mat är också fantastiskt, som kimchi och surkål kan hjälpa till att producera bra ämnen som gör att du blir mer positiv helt enkelt. Så att vi kan äta oss gladare. Saffran, som jag jobbar mycket med, en speciell form av spansk saffran som ett kosttillskott, har faktiskt i kliniska studier visat sig ge samma resultat som SSRI. Något lägre liksom mängd och något lägre resultat men samma effekt. Och det är jäkligt jag pratade med en svensk saffransbonde som odlar saffran i vertikala AI-baserade grejer i Västerås, om jag inte minns fel. Det är lite häftigt också. Och då är det just den här medicinska vinkeln kring det. När vi kommer på mental hälsa och såna grejer. Du skrev ju i boken, så du är öppen med magiska svampar och sånt där. Får vi prata om det? Ja, för min del var det bra. Vad fick du för insikter när du tog det och varför? Alltså, vad gick du in med i det? Jag valde att testa psilocybin som det heter då, på grund av att jag har läst väldigt mycket om det. Min pappa som var läkare testade meskalin på 50-talet i ett medicinskt experiment. Och meskalin kommer från en kaktus. Är det motsvarande? Ja, liknande. Inte riktigt samma liksom resultat, men ändå det är en psykedelisk upplevelse. Och för honom så, de var ju väldigt okunniga på den tiden och han fick en ganska jobbig upplevelse, men ändå som formade honom och han lärde sig mycket av det. Så jag har varit nyfiken på det där och har läst jättemycket om det. Och sen hade jag en möjlighet för några år sedan att prova det här utomlands. Men förberedde mig väldigt väl. Vi hade en guide och jag ville verkligen utforska vad som kunde hända genom att utforska mitt inre. Och kunde gå in i en väldigt djup meditation, kunde styra olika kroppsaktiviteter. Och det var fantastiskt spännande, för dessutom var jag liksom klar i huvudet när jag liksom kom tillbaka och ville liksom berätta, och sen så kunde jag gå tillbaka in. Så att i 4-5 timmar, men då hade jag fått en optimal dos. Det blev inte för mycket, det var inte för lite. Och på det sättet tycker jag det är jätteintressant. Så med rätt coachning, rätt dos, så finns det också väldigt terapeutiska effekter kring psykisk ohälsa, särskilt när det gäller beroendeproblematik, ångest. Många cancerpatienter som man jobbar med i USA under forskningsstudier för att komma till rätta med den här dödsångesten som man har, där man med en behandling kan bara liksom släppa den här ångesten, vilket är helt fantastiskt. Men det var något så här meditativt retreat-ish du var på, eller var det en klinisk setting? Nej, det var det var mer i en semestermiljö, men en person som jobbar med det som jag kände till, som jag liksom bokade en liten session med. Och sen har jag gjort det efter det ett fåtal gånger, ska jag säga. Men då gör jag det själv. För att till exempel bearbeta sorg med min pappa som gick bort för 1,5 år sedan, och där liksom en otroligt fin upplevelse. Och det spännande återigen är ju, till skillnad från alkohol och andra droger som det blir några suddiga minnen och som är bara knas, så är det här kristallklart och något jag kan använda resten av livet. Det skapar ju också nya synapser, nya kopplingar i hjärnan. Så att jag tycker det är en fantastisk
möjlighet, om man är påläst, har rätt guidning, vet vad man gör. För som allt så är det potenta grejer. Så får man för mycket så kan man få en fruktansvärd upplevelse. Så det gäller att ha en väldig respekt och kunskap för det man gör. Känner du att det har förändrat dig på något sätt, hur du tänker? Ja, en av de sakerna som var väldigt kraftfull, det är om man har sett den här filmen Avatar. Så jag vet inte vad de kallas för, de här varelserna, men när de knyter in sitt hårband mot trädet, livsträdet. Den är lite psykedelisk. Ja, den känslan fick jag verkligen, att jag fick en väldigt djup kontakt med naturen och en förståelse och respekt på en ännu högre nivå än vad jag redan har idag, som var otroligt vackert. Den här känslan av att vi är alla ett. Och det är någonting som jag kommer att utforska i kommande såna här mentala utflykter. Det var väl lite därför det blev War on Drugs, för folk blev lite för öppna och kärleksfulla och kritiska mot strukturen, va? På något sätt. Ja, jag tror faktiskt, om vi ser på historiken, jag läst, det finns en väldigt, väldigt bra bok kring det här som är skriven av min favoritförfattare Michael Pollan, vetenskapsjournalist. How to expand your mind, eller någonting sånt heter det, jag kommer inte ihåg. Men är det den som finns som dokumentär också? Ja, exakt. Då så skulle man snarare säga att orsaken var ju att det här återigen visat sig kunna behandla psykisk ohälsa som annars skulle behöva livslång medicinering, och här blir du av med det med en kur. Så jag tror snarare att det handlar om att läkemedelsindustrin såg till att det här får inte finnas. Det är den lobbyismen. Jajamän. Jag tänker där kring just de här olika produkterna som vi har på bordet här, som vi har diskuterat i dagens samtal. Det är ju beroendeframkallande till stor del, och det är ju därför man hamnar i de här strukturerna. Och sen så blir det ju också vanor och ovanor. Att man gör saker för att jag åt spagetti köttfärssås, mina grannar äter spagetti köttfärssås, alltså utan att tänka pasta, vad är det? Ja. Absolut. Där har du ju, apropå vitlöken, det har ju typ ett näringsämne kanske, om du har tur, i en sån produkt. Liksom. Så jag tänker just liksom om den här psykedeliska upplevelsen belyser det, om man går in med en sån problematik kanske, att det här är inte alls normalt bara för att samhället säger att det är normalt. Kan det vara något sånt, eller? Alltså, att om vi vänder på det, att göra en sån här utforskande session som jag har gjort då, det är ju olagligt i Sverige. Och pratar jag med svenskar så är det många som rynkar på näsan och tänker, vad tusan, tar du droger? För mig är det här en enormt stor skillnad. Jag skulle aldrig drömma om att ta kokain eller liksom syntetiska droger. Helt ointresserad av det och rädd för det. Däremot är den här typen av naturliga svampar någonting som har använts i de flesta religioner liksom genom historien, som mandomsinitiering och också av schamaner för att sätta sig i liksom upplyst tillstånd. Så det är en helt annan nivå, men jag förväntar mig, med tanke på hur tajt det är förknippat med syntetiska droger, så förstår jag att folk är skeptiska mot det och ska vara försiktiga. Det är nog klokt. Men är det inte lite samma som just nu så börjar folk få upp ögonen för ultraprocessad mat och vad skillnaden är mot Whole Foods? Är det inte lite samma sak då? Att en svamp kanske är en Whole Foods-knark, om du så vill? Nej, men absolut. Jag tror att när det kommer mer och mer studier som visar hur kraftfullt och positivt det här är, men då tror jag att man måste börja separera det här. Det ena är en drog, det andra är ett naturläkemedel. Den här holistiska läkemedels... Det är ju också, apropå läkemedelsindustrin, det är ju liksom därifrån många av de här Testaket och Testopaleo, alltså det kommer från den här holistiska... Absolut. Skillnaden är att de här produkterna är så enormt potenta så de faktiskt är farliga om du inte vet vad du gör. Och man kanske inte bara ska göra det, utan man ska ju läsa på naturligtvis och förstå vad det är, och inte bara göra det som en partygrej. Nej. Om du skulle sätta en åldersgräns, om du fick tala till Sverige. Eller jag tror det är
lika bra att ha en 18-årsgräns på som för alkohol och annat. Men återigen, här skulle man behöva guidning. Så jag hoppas att jag får göra det här tillsammans med mina barn. Det har jag hört om folk som har reparerat liksom, relationer genom generationer. För det kan också vara väldigt infekterat. Speciellt som män tror jag vi har kanske inte när man vill bryta sig loss, gå emot det gamla. Sen så får man komma tillbaka och mötas, apropå din pappa. Jag tror det kan vara jättefint. Är det någonting, om vi ska liksom summera ihop en liten checklista här nu då. Nu börjar vi närma oss din deadline också, för nu behöver vi flyga iväg. Liksom, hur kommer vi igång så enkelt, så snabbt som möjligt nu efter sommaren för att bara, nu jävlar, nu kör vi? Det bästa är att man inte pausar. Det bästa är att hela tiden göra små saker som inte känns jobbiga, utan inte sätta ribban för högt. Inte så här, efter sommaren då ska jag börja träna 5 dagar i veckan. Jag ska bara äta riktig mat och jag ska bara bla bla bla. Det kommer aldrig att funka. Utan börja redan nu med att välja lite bättre råvaror. Dra ner lite på alkoholen. Lägg det lite tidigare. Njut av morgnarna. Gå runt barfota och liksom jorda dig. Var lite mer ett med naturen. Då blir skillnaden mot när vi kommer tillbaka så mycket, liksom, det blir så mycket mindre steg att ta. Och inse att det här är någonting som man håller på med löpande under livet för att du kommer att må bättre av det. Men som alla resor, man kraschar, man ställer sig upp, men om man tittar på misstagen och ser dem som lärdomar istället, så blir det en positiv grej. Så det skulle jag säga. Flummigt kanske, men ja. Nej, men det är absolut rätt. Och jag menar, om du inte har möjlighet kanske under juli månad för att du är på landstället och gå till gymmet, ja, men få in skogspromenaderna då. Absolut. Lyft lite ved och grejer. Exakt. Gör något litet som får dig att må bra. För det är det viktigaste. Du som lyssnar är ju på en plats, jag är på en annan plats. Det som är rätt för mig behöver inte vara rätt för dig. Men fundera, vad är det lilla jag skulle kunna tänka mig att göra som kan leda till större saker? Och om man vill hålla sig lite ajour kring sådana här saker, då följer man ju dig naturligtvis då, eller? Ja, det kan man ju göra. Johannes Kullberg med C, är det på Instagram. Och vill man att jag ska föreläsa hittar man johanneskullberg.se på sidan. Och sen får man lyssna på såna här bra poddar och sånt, så löser det sig. Eller hur? Ja. Men som du var inne på, 10-årsperspektiv, se långsiktigt. Det är uppenbart att man kommer liksom halka ner i diket ibland. Back on the saddle liksom. Det är bara att kötta på. Och jag har ett 50-årsperspektiv. Jag har ju fyllt 50, men mitt nästa är ju stora är ju 100 när jag ska stå på händer. Är det så? Ja, visst. Så det är ju det jag jobbar med. Nu har de ju precis öppnat Sveriges största gymnastikhall på Lidingö där jag bor. Hälsansö, ja. Ja, och jag håller på och pushar för att de ska... Nu är det bara barnen som får vara där, men jag ska definitivt in, så vi kanske kan komma med där och köra en seniorgymnastikgrupp. Ja, absolut. 100%. Tack som fan för att du kom hit. Tack.